41 och 51 eller 52 22. Ordna volym i storleksordning med den minsta först. Så vi har, ni får göra naturligtvis i en och samma. Enhet så att ni ser. Som vi gör allting i liter då. Så har vi 600 liter. Tittar vi först. Liter. Och då har vi 0,45 kubikmeter. Och det är exakt samma sak som vi har. En meter är 10 decimeter. Sen en meter 10 decimeter igen. Och en meter 10 decimeter. Så får vi 0,45 multiplicerar med 1000 så får vi 45 då. Nej, 450. 1, 2, 3, ja. Kubik decimeter. Så. Så motsvarar 450 liter. Och då har vi den tredje, 560 kubik decimeter som motsvarar 560 liter. Och vi har 500 000 milliliter. Men 1000 milliliter är en liter. Så får vi 1000 där. Så har vi bara 500 liter. Då så, vart ska vi börja? Minsta. Minsta blir det 450. Ja, men man måste skriva. Vi har 0,45 kubikmeter, det minsta. Sen kommer 500 000 milliliter. Och sen kom 560 kubikdecimeter. Och sen kommer 600 liter.